För många år sedan var jag nere i Ransäter på Dragspelsfestivalen som pågår ungefär en vecka där. Och vi bodde i en liten stuga precis in till dansbanan. Och en morgon när jag satt och drack kaffe så började jag höra någon som sågade. Och det var så rytmiskt och det var så speciellt så att jag var tvungen att gå ut till dansbanan och se vad det var för någonting. Och då visade sig det att där finns en snickare som heter Gösta. Och han höll på och såga till och skulle spika upp en dansbana. Men den rytmiken han hade när han såga, den var helt speciell. Så när jag gick hem och satt med fortsatt att dricka kaffe så ringde det i huvudet. Och jag tog fram notpapper och så skrev jag ner en melodi skapad egentligen från Göstas sågning. Och därför ska vi spela en bit som jag skrivit som heter Fogsvansen.